Booty Karlsson. Va? Jag hittar inte min mobil alltså. Öva min mobil. Vad är det här? Lillfimp i sikhet alltså. Jag tror du ska ringa ett hemligt nummer som ingen i hela världen har. 0-1-2-1-2 är det med. Ta en! En sa jag! Vad gör du? Vänta. En! Det här blir lillfin på YouTube jo. Alltså. En alltså! En sa jag! Är det fel på sig? Han är svinfull, det är inget att bry sig om oss. Vem pratar du med? Sådär. Var det klart? Vem pratar du med? Säg inte. Godnatt, mina vänner. Vad säger jag för sig? Åtta eller? Va? Det går inte. Lilla vatten. Vatten tack. I köket. Robin kastar den i mobilen. Nej. Inte eller? Nej. Vilka blir det? De som kommer. Är det sant eller? Är mina ögon jätteblåa eller? Nej, de är rätt widescreen alltså. Va? Lade jag på eller?